Lindahl berövas bollen. Här blir av med bollen. Bra gjort av Lingman. Sätter den sen på Ali. Hugo Larsson arbetar ständigt på mittfältet för att göra sig spelbar. Men det var svårt att hitta in på honom som i det här läget också. Ja, för Lingman bryter den där passningen. Här kommer Taha Ali. Det här är farligt för och göra med idag. Tali, men det ser väldigt enkelt ut några gånger. Snett in och bakåt på berget fanns tidigt. Tillbaka mot vänsterkanten. Tillbaka med Lingman. Och den här gången får Jönsson bollen. Och nu för Fanden Hurk som skjuter! Kral nickar bort bollen där. Sen är det han som löper fort upp längs kanten. Ja, riktigt bra vänster kant i Degerfors här, men han täcker det. Det är uppe med några fina sol. Rolin kommer ut bra. Förra sommaren. Rosengren. Sinkat. Anisulic. Ser löpningen från Lingman. Gracia där för Mjällby. Men det blir möjligt för Fanden Hurk. Bra räddning Brolin. Antoni Fanden Hurk, men Lingman. Frispark. Den här kampen med Jesper Gustafsson. Ockels. Inte fram till Ondrejka med nicken. Lingman på rätt plats i försvarsposition. Gör det där snyggt också sen. Ja, han gör det snyggt, men mycket bra pressspel från Helsingborg. Taha Ali, tempo växlar direkt, ställs nu mot Björkström. Taha Ali. Lingman. Snyggt för Lingman. Kajed. Härlig boll. Tydlig dragning, spelet får fortgå. Passning mot Anthony van den Hoek. Ja, Lingman fortsätter att ja, fin passning av Joelsson som tas ner bra också av Alhamlawi. Ingen frispark för Helsingör. Vilgot Karlsson blir